Så, och ordet direkt till dig, Daniel. Du får presentera både dig och föreläsningen. Ja, men tack så mycket. Hej allihopa, tack för att jag har fått komma hit. Daniel Hederstedt heter jag och jag har ett väldigt brett ämne som jag ska prata om idag. Och det är faktiskt ni som sätter tonen och ämnet för vad jag ska prata om. Men grunden är att jag vill prata om framgång i arbetslivet. Jag har alltså gått den här utbildningen för ett antal år sedan och jag har skaffat mig en uppfattning om vad som fungerar och inte som fungerar och vad jag har tagit med mig från den här utbildningen ut i yrkeslivet. Och så jag har massvis med saker att prata om. Jag har mer än 2 timmars material att prata om, så enkelt kan jag uttrycka det. Och då vill jag er hjälp att hitta lite inriktning i det här. Men först så vill jag att vi gör någonting annat. Och nu kanske Leif har preppat några utav er på det här. Och jag kanske kommer att behöva ta tillbaka det jag nu ska säga också om vi får uppkopplingsproblem. Men det är helt enkelt så här att jag är här för att prata med er. Och jag vill inte bara se svarta skärmar. Jag vill se er. Jag vill se era ansiktsuttryck. Jag vill få till en dialog. Jag vill att vi på den här korta tiden ska lyckas bygga en relation. Och det kommer vi inte lyckas med om ni sitter och har svarta skärmar och inte delar med er. Så att jag vill att ni slår på er era kameror. Och då är det lustigt just nu att det kanske händer en massa saker som jag inte ser. Leif, du får berätta som kanske sitter på en annan info än vad jag gör. Ja, det kommer bilder här. Ja. Några kvar, men vi får... Ja, då är det kanske... Ja, men bra. Då är det kanske fel hos mig. Det kommer säkert att synas bättre när ni kommer få hjälpa till med att komma med lite kommentarer, lite åsikter. Och jag ser ju väldigt gärna att vi får en dialog här. Och vi ska börja riktigt svårt. Ni ska redan få komma med ett inspel och en åsikt. Så att nu kommer jag kräva lite mod utav er. Att ni vågar säga någonting. Jag vill att ni ställer er frågan och ger ett förslag på varför jag har bett er att sätta på kameran. Jag kommer vara tyst och föreläsningen kommer inte att pågå länge så här ifall inte någon av er vågar säga någonting. Så enkelt är det. Kanske för det känns mer personligt då? Helt rätt. Helt rätt. Det känns absolut mer personligt. Det händer också någonting med er när ni har kameran på. Vad tror ni att det är? Vi blir väl mer engagerade. Stämmer också. För det finns ju ingenting som hindrar att ni har kameran avstängda och så sitter ni och spelar FIFA medan ni gör det. Och så här, det är ju det kan ni ju få göra, men då säger jag ju hellre att ni inte är på den här föreläsningen. Jag föreläser hellre för en engagerad person än för 20 ointresserade. Och det betyder också att om ni väljer att avsluta deltagandet på och väljer gå ut ur rummet och klicka, så kommer inte att ta det minsta illa upp. Utan jag tycker att det är bättre att ni går härifrån om ni inte tycker det är intressant. Hellre att ni stannar kvar och bara väntar ut tiden. För jag vill ha ett engagemang i det här. Så tack för svaren. Ni överlevde första punkten här där vi lyckades få någon typ av dialog. Jag vill gärna se att fler är inspelade framöver. För då kommer det här bli bra. Men innan vi kommer dit. Jag har en fåtal bilder som jag vill visa innan vi kommer in på själva diskussionsdelen. Och de ser ut så här. Nu ska vi se om jag lyckas trycka mig framåt. För jag har några mål idag nämligen. Och det är ju att jag har ju varit med några år. Jag har gått den här utbildningen. Så jag vill ju förstås då föra över så mycket jag kan utan den kunskapen som jag har lyckats skaffa mig sedan den tiden till er. Men jag vill ju också få del av er kunskap. Och vi har några saker som vi kommer göra för att jag ska lära mig någonting nytt. Och jag vill att vi allihopa anstränger oss för att få till en bra konversation. För vi har gjort det här några år. Jag har varit här kanske snart 10 år, minns inte exakt. Och de föreläsningar, vad vi ska kalla det, som har varit bäst, det är de vi får till mest dialog. Och när vi är på distans och inte i ett rum, och det gör att det blir lite svårare, avstånd blir lite större, och då måste vi anstränga oss lite till. Och jag har också en hemlig agenda. Någonting som jag har lärt mig under de åren som jag har varit i arbetslivet är att det hjälper oftast att faktiskt berätta vad man har för hemlig agenda. Och det är en liten grej på slutet. Att jag kommer ju prata om rekrytering. De fantastiska tjänster som vi har här och så vidare. Men det kommer vi till.
Först tänker jag att ni ska få reda på vem jag är, vad jag har gjort och varför jag sitter här och varför jag möjligtvis är i en position att kunna dela med mig av någonting. Och jag vill också att vi tillsammans definierar vad som menas just med framgång. För det är då rubriken på det här, framgång i arbetslivet. Så att, lite kort om mig först. Jag vill inte att det blir något stort fokus på mig, men jag vill i alla fall kunna berätta om varför jag sitter på, varför jag är med här och varför jag eventuellt har någonting att dela med mig av. Jag gick ju som sagt den här utbildningen för, ja, det är säkert 15 år sedan nu. Och jag har lärt mig en hel del här. Jag är ju verkligen ambassadör för den här utbildningen i att jag är jätteglad att jag har gått den. Jag kunde komma ut och göra mitt jobb dag ett efter utbildningen. Och det är inte många som kan säga som har gått på en högskoleutbildning att de kunde göra sitt jobb på dag ett. Så att om vi börjar lite nerifrån här då, så ser ni ju KTH-delen. Ni ser att jag har skaffat mig x antal certifikat. Och det var ju så jag började. Jag kom ut som utvecklare, började jobba som konsult. Och ni kan se på rad två då att jag jobbade bland annat på Capgemini. Så att bilderna ser väldigt lågupplöst ut, men det får ni leva med just nu. Jag har varit på Skatteverket, jag har varit på Telia, varit på Bisnode i olika uppdrag. Och fått göra en hel del nytta, jobbat just med Java-utveckling där. Senare gick jag vidare till Enfo och började jobba med systemintegration och har suttit på storbankerna där. Och idag, sedan 5 år tillbaka, så är jag på Arbetsförmedlingen. Och dit gick jag ju för att jag ville göra nytt. För att jag ville skapa värde för de skattepengar. Och det här är ju en myndighet som är stor och kostar mycket pengar. Och jag har fått göra otroligt mycket olika saker här. Så att jag har jobbat med cybersäkerhet. Jag har jobbat med infrastruktur. Jag har oftast varit chef för mer än en sak samtidigt. Och just nu så är jag till exempel chef för en enhet som heter data och informationsstyrning. Och samtidigt som det så är jag också tvungen att vara tillförordnad sektionschef på Masterdata. Så jag har varit om mig och kring mig. Jag har verkligen fått nytta av den utbildning jag haft. Men sedan har jag också fått ta ett kliv framåt och har nu en ledarroll. Och jag ska bara visa 2 bilder innan det blir dags för er att bidra. Och jag ska visa den här. Är det någon som känner igen den här lådan? Jag gillar även felaktiga svar, så att var inte blyga. Är det Indiana Jones? Ja! Francesco, var det du som sa det? Yes. Det stämmer. Det är Indiana Jones-lådan. Och jag menar att det är det här som ni har lärt er på de år som ni har varit på KTH. Ni har fått lära er hur man bygger den här lådan. Hur man använder sig av olika mönster för att göra den här lådan så bra som möjligt. Fylla den med arkitektur, fylla den med, ja, med kod rent ut sagt och funktionalitet som gör att den här levererar ett resultat. Och det är en fantastisk sak att lära sig. Men problemet är att verkligheten ser inte ut så här. Den ser ut så här. Det är miljontals andra lådor som människor har gjort runt omkring. Och det är det här systemet som man behöver förstå så mycket som möjligt för att faktiskt veta hur man ska anpassa sig, anpassa den här lådan. Och det är det här som jag väldigt gärna skulle vilja prata om. För det här är någonting som inte går att lära sig i skolan. För det går inte att bygga upp så här avancerade, simulerade miljöer. Utan det är någonting som händer först när man har gjort någonting i en organisation under väldigt lång tid. Och byggt på sig, för det gör man alltid. Olika typer av teknisk skuld och saker som behöver byggas bort. För att man har gjort olika val under väldigt lång tid. Och har man haft otur har man dessutom gjort dem på fel sätt. Så att det här är ju den verklighet som jag har suttit i sedan jag slutade på KTH. Och den vill jag gärna prata mer om. Men jag vill först ha ert inspel. Och nu är det lite många ord på den här sliden, inser jag. För vi ska prata om flera olika saker. Vi ska prata först och främst vad som ni menar med framgång. För att det kommer styra lite vad vi pratar om. Jag vill också att ni ger input på vilka områden som ni kan tänka er och prata mer om. Så jag vill att ni tar upp era mobiltelefoner, går in på menti.com och knackar in den här koden. Och så ska jag försöka få det här att funka. Vi lyckades när jag och Leif torrsimmade alldeles. Så jag hoppas att vi kan göra det nu också.
Så där. Och så ska vi flytta upp här. Och se när det går att komma in på den här. Jag vill gärna veta om det inte funkar nämligen. Jag vill gärna att den fungerar också. Bra. Vänta, vad får ni för meddelande? Det står vad vill jag veta mer om. Ah, det är inte meningen att det står vad är framgång för mig ska vara den första sliden. Ja, nu ändrades det. Det fick komma upp en meddelande som stod att det ändrades. Så klickar man på det så nu står det vad är framgång för mig. Ja, bra. Och det är just det här. För att om vi hade ställt den här frågan för x antal år sedan hade svaret sett ut på ett sätt. Jag skulle veta hur ni ser på framgång. Och nu pratar jag, ja, det stod framgång i arbetslivet. Men egentligen, ni kan få svara på det utifrån ett helt livsperspektiv om ni vill. Vad ser ni som framgång? Och fyll i, ni får tre ord ni kan fylla i. Fyll i dem så kommer jag att dela med mig av skärmen vad vi får upp för någonting. Karriärutveckling, stabil lön, bra arbetstider. Mm. Personlig utveckling, bra. Hur många är vi på den här? Hur många är vi på föreläsningen, Leif? Du som kanske kan se det. Jag ska se. 16 utom dig och mig. Hur många sa du? Förlåt. 16 plus dig och mig. 16. Ja, bra. Då borde vi i alla fall komma upp i någonstans strax under 14. Jag gillar det här. Vi har stabil lön, vi har lön och hög lön. Och jo, lön är bra. Jag håller med. Många bra saker här tycker jag. Utmaningar, personkännedom, personlig utveckling. Personliga mål. Snyggt. Då har vi fått ett antal svar på den här. Då ska vi se om jag kan lyckas gå in på nästa område. För nu har ni varmt upp. Nu är frågan då baserat på det här. Vad ni vill prata om. Och då ska jag lyckas gå vidare. Och då hoppas jag kommer till. Nej. Gör vi så här. Det går lite småtrögt. Ska jag göra ett hopp framåt. Ja. Och det har vi den där. Om ni tycker det här var inte riktigt tv-mässigt i sin övergång. Och har en viss förståelse för den trycket. Min dator blev lite trött av att jobba med skärmdelning, Zoom och presentationsdelen här samtidigt. Så att så fort som den har tänkt klart så kommer jag lyckas få fram nästa slide. Det du skulle haft paus, Leif. Här har vi planerat för dåligt. Eller jag ser jag.
Om ni har börjat spela nu så har jag viss förståelse. Så. Och nu händer det någonting. Förhoppningsvis snart lyckas få sliden. Se till om ni lyckas komma fram till nästa slide. Ni får välja olika ämnen. Nu verkar det funka. Det funkar. Ja, då ska vi se om lyckas visa någonting också. Nästa gång jag sätter mig direkt i Bahnhofs huvudkontor och försöka få till bandbredden in sen. Jämn fördelning. Bra. Många bra röstningar här. Och då har vi fått med de nästa, tror jag. Och då är det ju några toppalternativ som har kommit upp. Och det är ju vilka krav kommer ställas på mig i arbetslivet som nummer ett. Vad man tänker på i en anställningsprocess. Och sen har vi det här. Hur fungerar utvecklingen på olika företag och hur ser olika företagskulturer ut? Jag tror de som jag försöker hoppa på först. Och hur... Så vi börjar med det. Vilka krav kommer ställas på mig i arbetslivet? Och ni har tur, höll jag på att säga. Det finns forskning på det här. Och nu ska jag säga att jag går ut ur presentationsläget för jag kommer behöva hoppa lite fram och tillbaka i slidesen. Och istället ska jag in mig på. Och nu står det Arbetsförmedlingens medarbetarkriterier kommer snart stå där. Och då tänker ni, varför ska vi prata om Arbetsförmedlingens medarbetarkriterier? Jo, det ska vi göra av den anledningen att de är och är väldigt giftfarliga. Det här är alltså inte någonting som vi har suttit på egen kammare och kommit ihåg, utan det här kommer ifrån Jeff Söderfjell och Kristoffer Svenssons arbete. De har alltså gjort en, de har gått igenom all den ledarskapslitteratur, all den personlig litteratur som finns, all, jag vill ta i, men all de viktiga, och till precis vilka områden som man behöver fokusera på i sitt medarbetarskap. Och en av utmaningarna med just det här är att det finns jättemycket forskning på just ledarskap, medan forskningen på medarbetarskap inte är lika tydlig. Ledarskap är ju ett definierat område som väldigt många har forskat på under lång tid. Medan på medarbetarskapsdelen så är det mer uppdelat. Det handlar snarare om olika delar inom det vanliga arbetet som man då har sammanställt och gjort ett väldigt gediget arbete kring. Och väldigt förenklat så finns det tre olika delar som man behöver ta ansvar för som medarbetare. Och det är ju att du tar ansvar för dina arbetsprestationer och sitt bidrag till helheten. Att du klarar av att anpassa dig till förändring och oförutsedda händelser. Och att du tar initiativ till utveckling och bidrar till förbättring. Och vi ska gå in och titta lite på de här. För en av de svåraste sakerna här är ju det här med helheten. Sitt bidrag till helheten. Det är kanske det som är en av de svåraste delarna. Om vi tar ansvar för prestation, det är några saker vi behöver göra. Låt oss adressera dem först. Och det är förstås att vi levererar det som förväntas av oss. Sitter vi som utvecklare, sitter vi som Scrum Master eller i någon annan roll, så finns det en förväntan på vad man ska åstadkomma i den. Och förhoppningsvis så har man en bra chef och då är de här förväntningarna tydliga. Dåliga chefer är otydliga, bra chefer är tydliga. Väldigt, väldigt förenklat. Och då gäller det också att man har konversation kring det med kontinuerliga uppföljningar. Och har man det, då vet man om man levererar det som förväntas eller inte. Det är förstås väldigt viktigt att vi håller de löften och överenskommelser som vi har gjort. Har vi sagt att vi ska göra någonting till den tiden? Om man då gör det, då kommer man uppleva som pålitlig. Då vet man att man kan lita på. Och då är det mycket, mycket enklare att förhålla sig till det som medarbetare eller som chef. Förstås att vi bemöter andra på ett respektfullt sätt. Det är ju inte, det låter självklart, men det är väldigt många som tycker att det här är utmanande.
Och inte minst eftersom man sätter sina egna regler för vad som är ett respektfullt sätt. Och vad man har för förväntningar. Och det är väldigt ofta att man inte tar in den andra personens vid hela. För det är inte alltid vad man säger utan den andra personen uppfattar det. Och det är en del av personlig utveckling som vi kanske kommer komma in och nudda senare som vi behöver bemöta. Och förstås då, regelverk och riktlinjer som gäller för verksamheten. Ja, det är väl en liten myndighetstwist på den. Men det är förstås något som är väldigt viktigt i det vanliga arbetslivet, ute i privata arbetslivet också. Och vad är det då som avgör om du blir bra på det här eller inte? Om du faktiskt bidrar? Ja, det är hur bra koll du har på helheten. Och det här är svårt. För det betyder att kan du se verkligheten som är större än just dina arbetsuppgifter? Kan du se något som är större än precis just det här systemet som du arbetar med? Och då är frågan hur långt och hur stort kan du se? Det här är en träningsfråga. Och det börjar ju med, ja men precis där du står och med det du vill, det du vet. Vad finns utanför det? Om du jobbar med ett specifikt en del av ett system, hur ser hela det systemet ut? Mm. Vad levererar det här systemet för mål? Vad jackar den in i för någonting som finns runt omkring? Om vi sitter och jobbar med ett ekonomisystem. Ja, men hur ser vår ekonomibild ut? Hur arbetar de som jobbar på ekonomi? Hur ser deras behov ut? Och här är någonting som är väldigt, väldigt viktigt. Vi har jobbat med väldigt mycket här på Arbetsförmedlingen. Skillnaden mellan krav och behov. Vi var en organisation tidigare där vi satt och tog emot krav från resten av verksamheten. Det gick ganska dåligt. För att ett bra exempel på det är ju, nu vet jag inte hur länge ni har haft körkort för er utav er, men när det infördes trängselavgift i Stockholm, då satte man det så här att okej, då ska alla betala. Och hur löser vi det då? Jo, vi sätter en liten dosa. Alla ska ha en liten dosa i vindrutan som berättar vilken bil det är som kör. Och så att vi ska ha koll på de delarna så vi vet vilka som kommer. Behövdes det? Nej, det visar sig att det finns ju faktiskt ett system för att känna igen bilar på ett unikt sätt. Regplåten, registreringsnumret. Så det räcker ju med att faktiskt man tittar på den med en kamera. Och OCR-funktionaliteten är tillräckligt bra för att man faktiskt ska kunna tillförlitligt sätt se vilka där som åker. Med andra ord, man ställde ett krav. Och jag tror att det här kom från politikerhåll. Där skulle då sitta en dosa och skicka ut en elektronisk signal som skulle fångas upp. Men behovet var ju att kunna känna igen bilarna. Här är skillnaden mellan krav och behov. Behov är att man åstadkommer det som behövs för att man ska nå funktionaliteten. Medan kraven är specificeringen av det som inte alltid motsvarar behoven. Och hur ser man då till att man faktiskt lyckas brygga det här gapet? Jo, det är genom att ha så stor helhetsbild som möjligt. De som är skickliga på det här, de klarar av det på ett bra sätt. Ju fler skickliga tekniker, ju fler skickliga utvecklare, scrum masters, arkitekter som klarar av att se utanför sin egen del, desto bättre blir det här. Desto mindre teknisk skuld bygger vi upp och desto mer åstadkommer vi åt organisationen som vi faktiskt är till för att arbeta. För det vi arbetar med, vi som de flesta av oss som har gått den här utbildningen, vi arbetar med IT. Vad är IT för någonting? Ja, vi kan se det som en teknisk realisering av en verksamhetsförmåga. Teknisk realisering av en verklighetsförmåga. Med andra ord, IT i sig har inget värde utan det är ju bara de förmågor som vi ger till resten av organisationen som gör att vi kan utföra huvudsyftet med organisationens syfte för att finnas. Så det var kort om helheten. Och det är också så att de av er som funderar på att bli ledare, det är väldigt enkelt så att de skickligaste ledarna, det är de som kan se mest utav helheten. Så det kan faktiskt vara relevant att förstå, ja men hur såg vårt bokslut ut förra året? Hur mycket pengar lägger vi på de olika delarna? Inte för att vi ska bli ekonomer, utan för att vi ska förstå var någonstans vi lägger energin och kraft i den här organisationen. Så att tänk större än bara den egen lilla delen som ni arbetar med. Då kommer ni kunna klara av att sätta det i ett större sammanhang. Då kommer ni att bli mycket, mycket mer värdefulla än ni annars hade varit. Och det finns gott om organisationer som tillämpar det här. De bästa arméerna i världen, de utbildar soldater till att agera på en högre nivå än den de normalt sett verkar på. Är du då soldat så blir du utbildad till sig, korporal, furir, sergeant och så vidare. För då tränas du att ta ett större ansvar. Och du kommer också märka att de som klarar av att
vara, ta ett större ansvar. De kommer också förstå ledarens agerande på ett bättre sätt. Man förstår vilka mekanismer som gör, varför inte de löser precis mina problem på precis det sättet jag har tänkt mig. För bilden är större, den är mer komplicerad. Och nu har jag pratat en liten stund om någonting väldigt stort. Så att jag har förhoppningsvis lyckats sälja vikten utav helheten till er. Jag har inte gett några enkla och raka svar för vad det är. Men det är det som är större än den del som ni arbetar med. Ju mer ni kan ta in av det här, och det är oerhört stort, desto skickligare kommer ni att bli. Så då har vi tagit ansvar för våra arbetsprestationer. Och vi har förstått, om vi gjort det rätt, vårt bidrag till helheten. Det är första delen. Anpassa sig till förändring och oförutsedda händelser. Världen är komplex. Världen förändras. Om vi sitter i förarsätet kan vi göra en del av påverkan av de förändringar som sker i omvärlden. Men bara till en viss del. Det kommer alltid att vara saker som vi behöver förhålla oss till. Och det finns olika sätt att göra det på. Så att en av sakerna är att det som vi kan nu och det vi gör idag inte nödvändigtvis det som vi gör imorgon. Vi behöver ha ett kontinuerligt lärande. Och de som är skickliga, de lär sig vad de behöver kunna för att utföra sitt arbete. Så att det är inte alltid värt att sitta och förbanna att det man gjorde igår inte längre är relevant. Utan vi måste förflytta oss. Så att kan vi ta det som är det vi kan och sätta det i ett nytt sammanhang. Så kommer vi att vara mer produktiva. Vi kommer att vara mer hjälpsamma för organisationen. Och för er som tänker ett extra steg här nu. Låter det här som att man har förstått helheten när man gör det här? Ja, det är precis det man har gjort. För att det är jättebra att vi kan lära oss specifikt om vissa tekniker. Arbeta med Java, arbeta med C-sharp och så vidare. Men om vi har förstått en abstraktionsnivå upp. Det vill säga, vi förstår inte bara det problem vi försöker lösa. Eller förlåt, vi förstår inte bara lösningen på det vi gör. Utan förstår problemet som finns ovanför. För att egentligen så är det strunt samma vilken teknik vi använder. Så länge vi använder någon som är tillräckligt bra på att lösa problemet. Kan vi förstå problemet vi försöker lösa? Återigen, tillbaka till behoven. Tillbaka till kraven. Då kommer vi inte att bry oss om vi använder precis just den spiken eller hammaren som just vi har lärt oss. För vi vet att ja, men vi är tillräckligt skickliga på att förstå problemet. Då kommer vi också kunna anpassa oss till den nya lösning som behövs. På ett eller annat sätt. Vi förväntas också kunna signalera till omgivningen runt omkring oss. Och inser att jag måste flytta min gardin här. För att jag inte ska bli totalt bländad. Vi behöver kunna signalera till våra chefer och resten av organisationen. När vi inte längre har förutsättningar för att kunna utföra vårt arbete. Och det finns olika sätt att göra det här på. Vi ska inte göra det på det här sättet att ja, men nu har de varit dumma på den här organisationen. Den här delen. Så nu kan inte jag göra det här. Det är inte så konstruktivt och nu försöker jag inte insinuera att det var så ni hade tänkt göra. Men det gäller ju att ta det också härifrån utifrån ett så högt helhetsperspektiv som möjligt. Och förstå att ja, men det är kanske okej att vi inte kan göra det här. Det kommer få de här konsekvenserna kan man hjälpa sin chef att förstå. Och då kan han sätta det i en kontext då med andra saker som man kan välja att göra eller att inte göra. För det är inte säkert att det som man hade tänkt oss var det viktigaste. Men då måste också chefen veta att om vi inte ska göra det här, vi måste välja andra saker. Då är inte heller någon idé att vi lägger vår energi här. Då börjar vi fundera på vad vi kan göra istället. En chef eller ledare ska kunna jobba med att undanröja hinder. Men vissa saker är också prioriteringar. Och en sak som är oerhört viktig för en ledare är inte bara att kunna prioritera, utan framförallt kunna välja bort saker. Och väljer man då bort saker, då ska man ju fylla. Om man tar bort de arbetsuppgifter ni har suttit med, då är det någonting annat ni ska arbeta med som skapar värde för verksamheten. Så ni inte sitter och arbetar på saker som inte ger tillräckligt mycket. En viktig sak. Era arbetskamrater. Att ni ställer upp och avlastar dem. Naturligtvis ska de kunna göra samma sak för er. Men att ni faktiskt är investerade i att det går bra även för era arbetskamrater. Inte bara tänka på vad som är bra för just mig just nu. Och min personliga framgång. Utan faktiskt jobbar som en lagkamrat. För att göra det här på ett bra sätt. Och om ni är sportintresserade. Så vet jag att ni har sett spelare. Som är bra eller dåliga på det här. Det finns spelare. Som inte fokuserar så himla mycket på laget. Utan fokuserar på jaget. Och det är inte alltid. Så de åstadkommer mest för sin organisation. De kanske åstadkommer bra saker för sig själva.
men de åstadkommer inte tillräckligt mycket bra saker för helheten. Och det är känsligt att ta exempel här, så jag ska väl försöka undvika det. Men vi säger så här att det finns gott om exempel på spelare som kanske inte har lika hög begåvning eller maxnivå som vissa av de största stjärnorna i världen, men ändå klara av att göra så stort bidrag till sin till sitt lag så att de märks. Sätta sig in i nya beslut och vad det innebär för arbetet. Vi kommer faktiskt tillbaka till helhetsbilden återigen. Det vill säga, när det har hänt nya saker runt omkring, sätta sig in i nya beslut, det är lite myndighetsord, men sätta sig in i förändringar. Förstå vad de betyder för någonting. Är någonting som man förväntas kunna göra som medarbetare? Att man ska kunna förstå där. Vissa saker kommer ens ledare eller en chef hjälpa en att förstå, men man måste också sätta det här i sitt eget sammanhang, och man kan inte bara låta chefen vara sitt filter mot omvärlden. Man förväntas själv kunna sätta sig in och förstå vad det innebär för någonting. Om det är någonting så enkelt och trivialt, som inte är så enkelt och trivialt, som att ja, men nu ska vi arbeta med den här databasen istället för den här, för vi har bytt avtal. Då ska man ju som tekniker naturligtvis kunna förstå vad det innebär för de saker som man arbetar med och förvaltar, och vad det innebär för förändringar för vad man ska göra. Absolut, en arkitekt har ett större ansvar här, men man måste själv ha en åsikt som utvecklare. Och det är just grejen. Du måste själv skaffa en uppfattning, en åsikt. Det är någonting som går igen i hela den här delen. Du anpassar sig till förändring och oförutsedda händelser. Men vi ska inte bara anpassa oss, utan vi ska ju även ta initiativ. Och vi ska ta initiativ till utveckling och bidra till förbättring genom att kontinuerligt prova nya arbetssätt och utveckla befintliga arbetsmetoder. Och det är förstås någonting som inte bara är själva, utan det gör vi i ett sammanhang där vi arbetar tillsammans med andra. Och här behöver vi ha det kontinuerliga lärandet som organisation. En sak att vi har det för oss själva, det ska vi vara duktiga på. Och vi kommer in på det om vi pratar om personlig utveckling. Men vi måste ha det som organisation, det kontinuerliga och lärandet. Och då ska jag passa på att ställa en fråga. Vilka agila metoder har ni lärt er och pratat om under den här utbildningen? Scrum och en del kanban. Scrum och en del kanban. Och vad har ni pratat någonting om hur man gör retrospekter till exempel? Ja, det har vi gjort. Mm. Och det är ju då en systematik för ett kontinuerligt lärande. Det är ju ett tillfälle där man kan ta upp det här. Men man ska ju inte vara låst till en metodik heller, utan här är ju delvis en mindset-del där man faktiskt vill få in det här ett naturligt sätt i arbetet. Vi efterfrågar andras åsikter och perspektiv. Vi kanske har en lösning. Det är inte säkert att det är den bästa. Kan vi vara nyfikna? Och då menar jag att vi verkligen lyssnar när vi ställer frågan till då delar de som kanske inte ens arbetar inom IT, på vad de skulle tycka var en bra lösning på problemet. Och nu frågar jag inte då nödvändigtvis när jag tar det exemplet efter vilken databas som skulle vara den bästa. För det är inte säkert om man når sig kring. Men däremot, ja, men om vi gör på det här viset så kommer ni få informationen presenterad så här. Om vi gör på det här viset så kommer kunderna se det här. Vad tror ni är det bästa sättet att göra den här lösningen? Det vill vi vara nyfikna på. För det är väldigt lätt för oss på IT att hamna i en liten skyddad verkstad där vi tror att vi har de bästa förslagen. Och inte minst när det kommer in på sådana saker som AI och moderna tekniker, så är det väldigt, väldigt svårt att koppla isär IT och verksamhetsförmåga. Och jag tar ett exempel på det. Vi har kommit ganska långt med AI inom Arbetsförmedlingen. Mycket av det som vi gör som kallas för profilering, det vill säga när man har skrivit in sig på Arbetsförmedlingen, så görs det en bedömning, en profilering av dig. Hur långt står du som arbetssökande ifrån arbetsmarknaden? Och här finns det ju massvis med olika sätt att göra det på, som man då kan tycka är olika bra. Men vad menar vi med bra i det här sammanhanget? Ja, absolut. Vi kan ju se om rent statistiskt över tid om saker håller upp, men vi måste jobba hypotesbaserat. Så vi måste tänka att de här delarna kan vara bra, de här delarna kan vara bra, och så måste vi göra avvägningar här emellan. Och om vi sitter på IT här och tror att vi inte involverar dem, i det här fallet då analysavdelningen, i det här som faktiskt ska vara arbetsmarknadsexperterna på det här, då har inte vi gjort vårt jobb. Och om vi inte klarar av att driva den här diskussionen, läsa hela i den, för det kommer vara olika åsikter i det, då har vi inte heller gjort vårt jobb. Så att det gäller då riktig nyfikenhet och efterfråga andras åsikter och perspektiv.
och faktiskt då kunna ta en förlust, om vi ska tänka så gammaldags, och tänka att ja, men vi tar deras förslag till modell istället för vår. Vilket är halvt sant vad vi har gjort just nu, vilket faktiskt är ett korrekt beslut. För att i grund och botten så är det de som hålls ansvariga för hur väl den här profileringen har lyckats. Vi gör den tekniska implementationen, men om inte vi lyckas med vår statistik, då är det analysavdelningen som kommer få svara för det. Så att då måste vi hjälpa dem att kunna ta ansvar för sina beslut. Och då är det, om vi är osäkra, då provar vi deras variant istället för vår. Initiera samarbeten inom och utanför organisationen. Det är ju de delar som jag har pratat om, de diskussioner, den här förståelsen som jag har försökt att förmedla, som vi behöver ha för resten av organisationen och förstås för även det som händer runt om i vår omvärld, är absolut beroende av att vi klarar av att initiera samarbeten inom och utanför organisationen och inte minst fortsätta bygga dem. Det finns ett ord som inte står här som är ett av de absolut mest centrala överhuvudtaget i arbetslivet, och det är ordet tillit. Hur kan vi klara av att bygga tillit? Mm. Det är en lång fråga. Jag kommer kanske komma in på den senare när vi går in i andra svar. Men för att göra en väldigt, väldigt kort del så handlar det om att vara trygg i sig själv. Vara transparent och vara ärligt nyfiken på vad den andra personen behöver. Om vi lyckas klara av de tre delarna, då blir det inte prestige. Utan då blir det tydliga, klara samtal där man kan vara öppna och ärliga mot varandra. Och det är någonting som har avgjort flera av de partnerskap och relationer som jag har haft i mitt yrkesliv och inte minst på den här arbetsplatsen. Det är oerhört centralt. Och en sak till då. Vi måste dela med oss av förslag på verksamhet. Och göra det i rätt sammanhang. Vi kan säga att ja, men vi tycker att det här är inte tillräckligt bra. Vi borde ju göra på något annat sätt. Och så sitter vi och gnäller vid fikabordet. Och där är en liten sak vi ska vara vaksamma på. Sitter vi i en grupp där alla klagar, är vi i fel grupp. Och om vi själva bidrar till gnällandet i den klubben, då har vi själva valt att lösa in ett medlemskap i förlorarklubben. Och då finns det två saker vi kan göra. Antingen då att vi bryter oss ur den här klubben och faktiskt pratar med de som kan åstadkomma förändring. Och i de sammanhangen som det kan hjälpa, retrospekt och så vidare. Och även om det inte alltid kommer bli exakt som vi har tänkt och tyckt, så bara att någon har hört och lyssnat. Och kanske kan det faktiskt vara så att någon annan har en bra åsikt också. Men om det är så att hela organisationen är en förlorarklubb, ja, då är vi en fel organisation och då ska vi flytta på oss. Så att se till, lös inte medlemskapet i förlorarklubben, utan se till att vara på en plats där folk, där ni kan dela mer av förslag på hur vi kan utveckla saker och folk faktiskt lyssnar. Inte nödvändigtvis gör exakt som ni har tänkt, men som lyssnar på era förslag och är nyfikna på vad ni har att säga. Så det är, ja, det står nu som Arbetsförmedlingens medarbetarkriterier, men det är i grund och botten vad som kommer att förväntas av er ute i arbetslivet enligt all forskning som existerar idag. Jag öppnar gärna upp för lite tankar och funderingar eller frågor spontant på de här delarna innan vi hoppar vidare till nästa del. Så att var modiga, ställ frågor. Hur kan man som anställd påverka en organisation som är, liksom, som är med i den här förlorarklubben? Går det att förändra det på något sätt? Om det går att förändra förlorarklubben inifrån, mest troligt inte, är mitt svar. Och den är helt enkelt så här. Man ska hjälpa människor, och det står ju här också att vi ska... Och nu ska jag läsa innantill. Ställa upp för att avlasta arbetskamrater. Vi ska hjälpa dem runt omkring oss. Men försök inte hjälpa dem som inte vill bli hjälpta. Och de som vill klä sig i en offerkofta där det är fel på alla andra och inte på dem. De kommer du inte kunna hjälpa. Det finns säkert undantag till det här. Men om du förutsätter att det är så som jag säger nu, så kommer det troligen att hjälpa dig mer än att du fokuserar på undantagen. För det är inte säkert att de är mottagliga för det, har de dessutom satt sig i den här förlorarklubben där de kontinuerligt förstärker varandra och skaffar sig den här offermentaliteten om hur just de är så bra och alla andra är dåliga. Det är ett mönster som inte kommer brytas annat än att man sätter sig i ett annat sammanhang. Var det ett svar, William? Yes, tack så mycket.
William är mutad så att vi låtsas att det var det. Yes. Tack. Bra, tack. Fler frågor? Mm. Då är frågan, vi gör så här. Leif, om vi tittar på, vi har pratat nu, vi har varit igång i snart 45 minuter. Ska vi ha en break innan vi fortsätter med de andra ämnena eller ska jag ta ett ämne till innan vi kör? Det kanske är bra att ta en liten paus nu. Mm. Och då är klockan 13.56. Ska vi vara tillbaka 10 över då? Det blir perfekt. Ja, men bra. Då syns vi 10 över så hoppar vi in på nästa ämne i det här. Tack så länge. Ja, men gör det. Yes. Så där då. Och då tänker jag att jag avslutar det förra segmentet med att visa den här bilden. Och nu är det bild och bild, men nu ser ni Bokus site och just en liten bok om medarbetarskap. Och det är verkligen en bok som jag kan rekommendera. Där finns de delar som jag har pratat om här och ännu mer om vad just det ställs för förväntningar på en som medarbetare. Och det här är ju någonting som inte finns särskilt många böcker om. Det finns hur mycket litteratur som helst om ledarskap. En samlad om just medarbetarskap är däremot väldigt lite. Så att om ni faktiskt vill lära er mer om det här och jag säger att det vill ni, då kan ni lägga några timmar på det här. Det här är ett bokformat som är ganska trevligt. Det är ungefär 100 sidor om man tar sig igenom det här på en kväll och har behållning av det. Man verkligen komprimerat ihop forskningen på ett begripligt sätt och sätter det här i ett sammanhang på ett sätt som går att läsa och förstå vad det innebär för en själv. Det här är helt enkelt en väldigt, väldigt bra bok. Väl värd de 100 kronor eller 200 som de kostar och värd er tid. Och om ni inte gör det, då kan man ju fråga sig, har gärna i 3 år för att kunna utveckla. Ni kan åtminstone träna i 3 timmar för att bli bra medarbetare. Intressant. Och då tittar vi på våra resultat här. Vi har pratat om vilka krav som kommer att ställas i arbetslivet på er. I övrigt så är det, vad ska man tänka på en anställningsprocess som ligger som nummer 2 och på delad 3 så har vi hur fungerar utveckling på olika företag och hur ser olika företagskultur ut? Och jag tror faktiskt att jag tänker byta lite dagordningen här för jag tänker på olika företagskulturer och på det viset komma in i vad man ska tänka på i en anställningsprocess. Så att jag hoppar in på. Den här bilden. Som ni förhoppningsvis ser. Det här är en enkel modell för kulturer. Som är den bästa bilden som jag har sett. Som sammanfattar de olika kulturdelarna på ett väldigt bra sätt. Och de skiljer sig väldigt mycket. Och om ni lär er den här bilden så kommer ni kunna se det här när ni kommer ut på olika företag. Och det kommer hjälpa er väldigt mycket att förstå saker. Så jag vill lägga några minuter på att prata om den här innan vi kommer in på själva anställningsdelen. Och där när vi kommer in på själva anställningsdelen så vill jag ha er diskussion, lite frågor och svar för att rikta in mig i det här. För området är väldigt brett. Men vi börjar här. Vi tittar på just kulturdelen. Och det här är alltså då de 5 olika stegen som finns beskrivna för olika kulturer. Och vi börjar i mitten. Och mitten så är den röda delen. Det kallas just för den röda kulturen. Och de som har definierat det här, han heter Frederic Laloux. Han har skrivit en alldeles utmärkt bok som heter Reinventing Organizations. Och där pratar han förstås om det här sista, det yttersta paradigmet som kallas för teal eller olivparadigmet. Men vi tar det från början. I det röda paradigmet, där är vi alltså i en stark ledarroll. Det är alltså ledaren som bestämmer allt. Det här är ett paradigm som finns i organisationer som är i en våldsam värld och utsätts för väldigt mycket hot. Så att det är till exempel maffian och olika typer av gatugäng som lever enligt det här. Och det här är ju alltså en organisation där man jobbar för att överleva. Där man är tuff. Där det styrka är det som värdesätts. Och det finns inget annat ledarskap än ledarens ledarskap. Det finns inget självledarskap med den här bilden. Utan det enda du förväntas göra är
ledarens vilja. Och det här är kraftfullt och effektivt i hotfulla situationer. Men det är inte en plats där man bygger, där du bygger trygghet eller där du mår särskilt bra under en längre tid. Utan det här är en plats som är fylld av hot. Och det enda är att det är lite mindre hotfullt i organisationen än vad världen utanför är. Och det stämmer ju för dem så att säga, i olika kriminella gäng och så vidare. För där är man i ett hotfullt sammanhang. Nästa steg här är det gula paradigmet. Och det är egentligen den första organisationen, första kulturdelen i en organisation. Och det här är ett jättekliv. För det här är också då hur vi har gjort det här evolutionärt. I början så har vi så att säga alla i något förenklat uttryckt. Men vi har tagit oss vidare och börjat bygga då så kallade gula kulturer. Och det är den första då riktiga organisationskulturen. Det vill säga där vi har hierarkier. Där vi har fördelning utav ansvar. Och det låter ju traditionellt och gammaldags. Men det är alltså ett oerhört hopp framåt i förflyttning när det gäller organisering. Och vi kan ju ta som exempel på det. Ett klassiskt exempel på det är ju katolska kyrkan. Och vi kan ha väldigt mycket åsikter om katolska kyrkan. Men en organisation som klarar av att genomdriva katedralbyggen som alltså tar många mansåldrar är ändå ett väldigt, väldigt stort kliv jämfört med organisationen där en som dör i princip så fort som ledaren försvinner. Här finns det då hierarki, det finns stabilitet, det finns kontroll och just myndigheter, väldigt tydligt exempel på det här. Armén är ett bra exempel på just en tydlig hierarki med en befälsordning och det som bestämmer där uppe och vad som sedan delas upp i olika områden längre ner. Det är formella roller, vi har processer som ingår här och vi är inrutade i vad vi arbetar med. Stelt och tråkigt, absolut, men det är också en väldigt, väldigt viktig byggsten för att ta oss till nästa nivå. Och nästa nivå är den kanske vanligt privata organisationsformen idag. Det är den orangea paradigmet. Och i det orangea paradigmet, där tävlar vi mot varandra. Vi har fortfarande kvar en hierarki. Men där kan det vara så att olika delar tävlar med varandra om att bli den bästa delen. Amerikanska organisationer är väldigt tydligt orangea. Där man då siktar på att man ska få intäkter. Man ska vinna tävlingar. Man har säljtävlingar. Och det gäller att vara det mest. Man är framgångsrik genom att man säljer mest och får mest vinst. Det här är ju någonting som växte fram i samband med den industriella revolutionen. Så att det är ganska nytt det här. Det är ändå bara några hundra år på nacken. Vilket är extremt kort tid om vi tittar på den mänskliga evolutionen. Men det här har gjort att vi klarar av att åstadkomma väldigt mycket mer. För det finns stora hopp i produktivitet mellan varenda en av de här olika gröna färgerna, eller rättare sagt uttryck, kulturparadigmen. Så att i den orange organisationen så tävlar vi internt, vi tävlar mot andra organisationer om vem som är bäst. Och inte minst då så finns det ett utrymme för personligt växande här, förutsatt att du är beredd att köra tävlingsdelen och vill vinna. Så här finns det, vinnarkulturer bor här. Sen kan vi ta oss till en gröna och då är det inte så mycket att vi själva ska bli framgångsrika i det här. Utan då är det snarare att vi ska bli framgångsrika tillsammans. Här använder vi oss av en bild som är en familj där vi gör saker tillsammans. Vi är inte lika hierarkiska i den här kulturen. Ledarskap är någonting som inte bara är som en chef utan är någonting som finns utspritt över hela organisationen. Och vi har ett mer avancerat sätt att organisera oss. Och exempel på det här då är ju Ben & Jerry's brukar nämnas som exempel här på då som är syftesdrivna i det här. Och någonting som är väldigt värt att komma ihåg är att agila metoderna kommer från det här kulturparadigmet. Om vi pratar Scrum eller Kanban eller någon av de andra kommer alltså härifrån. Och det kan vara värt att fundera på. För vad kommer hända när vi sätter då en grön metodik så att säga, en iterativ metodik i ett annat sammanhang. Vi sätter det i en gul eller orange organisation. Ja, det som kommer hända är att det blir ju glapp här emellan. Och att det kommer bli skav i de här kulturklyftorna.
Och det är ju någonting som man får förvänta sig oavsett var man arbetar någonstans när man arbetar efter agila metoder. För att omvärlden i sig är ju inte då i det gröna paradigmet. Om du befinner dig i staten till exempel i stort är då gul. Den vill ha in redovisningar och skattemedel vidare på sitt gula sätt. Det får man förhålla sig till. När vi ska göra vinstrapporter eller ska göra våra affärsidéer och vi ska göra vår planering för att ska åstadkomma på året, då är det väldigt ofta så att den befinner sig i det orangea paradigmet. Och vad vi ska lyckas sälja för någonting, vad ska vi få för intäkter, är inte alltid att det står i perfekt balans det som vi ska försöka utveckla. Och en väldigt, väldigt stor och viktig ledarroll både för Scrum Master, för chefen, är att försöka balansera det här på ett bra sätt. Men någonting som ni bör förstå från början, vilket inte alla har gjort ute i arbetslivet, är att resten av världen kommer inte bara att bli agil, utan vi kommer alltid få hantera att det finns ett glapp här emellan. Och exakt var någonstans det ligger beror på vilket kulturellt sammanhang det är, men vi behöver hantera det på ett eller annat sätt. För mest troligt så kommer ni i er organisation att ha någon typ av budget som ni behöver förhålla er till. Och det är inte nödvändigtvis agilt, men det är ändå en ram som finns där. Som måste finnas på ett eller annat sätt. Och den kommer inte försvinna bara. Nu ska jag inte göra en utvikning i agil ekonomi. För det finns ett helt kapitel där som jag bara delvis har förstått. Överst då så finns det det som vi kallar då för. På svenska säger vi liv, även om det är lite missriktat. Agil på engelska. Och det är ett helt nytt sätt att bedriva organisationer. Där har man inte chefer på det viset, utan man har säljare. Ett bra exempel på det här är en holländsk organisation som heter Botsvag, som alltså jobbar med vård, inte minst vård. Och där har man gjort så att man har visserligen ett centralt kontor, men det är inte ett traditionellt huvudkontor, utan det är snarare så att när någon ringer in eller hör av sig, och det gör väldigt många av dem som jobbar i vården, de vill väldigt gärna jobba i den här organisationen, hör av sig och säger så här, men vad bra att du hör av dig, vart finns du någonstans? Vi finns här, okej, men där har vi inte berättat något cell ännu, så att när vi har fått ihop tillräckligt många så hör vi av oss och så kopplar vi ihop er och så får ni själva organisera ert arbete där ute. Alla beslut tas gemensamt, oavsett om det handlar om ekonomi, om att anlita, anställa eller det jobbiga, avsluta någon. Så tas det besluten här centralt, en gemensam. Och man är förstås oerhört syftesdriven. Och jag pratade om ett glapp här emellan de olika paradigmen i hur effektiv man är. Och man har uppnått fantastisk effektivitet i det TIL-paradigmet. Inte minst då eftersom traditionella sättet, om vi nu ska kalla det för det, att bedriva vård i statlig regi, blir ofta att man från landstingen säger att för att vi ska kunna göra det här, gärna via någon typ av upphandling, så måste ni hålla de här tiderna. Så ni får använda så här mycket tid för att sätta på städstrumpor, ni får sätta så här mycket tid på att fixa till hemmet eller vad ni kan göra. Och det man har gjort i de här organisationerna, i Budsorg till exempel, är att man har vänt på det här. Utan man jobbar från ett holistiskt perspektiv. Och då får man bort delar av de behoven som finns och kan lägga fokus på andra. Det finns fantastiska poddar, om inte minst Budsorg, och de finns i Sverige också, även om de har en liten annan förutsättning för att vi fördelar våra medel på ett annat sätt än vad man gör i Holland. Men som verkligen är föredömen i hur man skulle vilja bli omhändertagen, inte minst i sina sista delar av åren. Så att här har vi grov provkarta på hur de flesta organisationer ser ut. Och ni kommer mest troligt att stöta på organisationer som befinner sig antingen i det gula, det orangea eller det gröna paradigmet. Många startupbolag, till exempel mindre organisationer, organiserar sig på ett grönt sätt. Medan då statliga myndigheter, som jag själv sitter på just nu, har en gul grundstruktur. Med det sagt så är det ju så att hela organisationen är ju oftast inte bara en färg, utan det finns ju olika delar i det här. Så att vi gör ju otroligt häftiga saker inne på VOIT, där vi så att säga skapar gröna celler i det här. Men vi behöver förhålla oss till världen så som den ser ut utanför. Och nu ska vi se om jag kan hoppa igenom de här bilderna.
Nej. Det var bara ett annat sätt att visa den på. Vi stannar där. Jag dyker inte in mer i den här. Utan innan jag går vidare just på anställningsprocessen så tänkte jag se om ni har några frågor eller reaktioner på de här kulturparadigmen. Ja, jag har en liten fråga. Det är hur vanligt är det att när ett företag eller organisation växer att de går bakåt eller liksom går till en mer inre av dem där? För det är det jag tycker ofta att det känns som när man ser saker, att det börjar som, ja, som den gröna då, och så växer och så blir det orange och så växer det ännu mer och så blir det gult. Varför händer du det? Du har inte fel, David. Det är en jättebra fråga. Och jag har själv bara funderat delvis på det här. Alltså jag ska fundera på det lite mer. Men jag tror att det korta svaret är att det är behovet av struktur. Och då kan jag ta ett exempel som jag själv varit med om. När jag tog inte upp riktigt alla utav mina anställda. Det har hänt att det blivit uppköp och så vidare. Jag jobbade på ett mindre konsultbolag. Och då var vi 17 konsulter. Och då var det ju så att vi var ju vassa konsulter. Vi var seniora människor. Vi hade strukturer runt omkring oss. Det behövdes inte när vi var 17 personer. Då kunde vi klara av att dela information med oss till alla på olika sätt. För vi klarade av att upprätthålla relationerna i det här. Men när man blir så går det inte längre att bara jobba relationsbaserat. Utan du måste bygga andra typer av strukturer. Nu är vi uppköpta, ska sägas då, så vi behövde inte göra alla de här delarna själv. Men det som hände när vi blev uppköpta av ett aningen större bolag var att de hade ju satt vissa av de här strukturerna på plats. Vi var tvungna att ha en annan typ av erbjudande. Vi kunde inte bara sälja enskilda konsulter, utan vi var tvungna att komma in med ett mer helhetsåtagande där vi kunde visa på hur man kunde jobba med förvaltning i olika delar, hur man kunde jobba mer effektivt med utveckling och hur vi hade satt det här i ett sammanhang. Det var så att säljaren var mer strukturerad. Helt plötsligt så behövde vi också ha då kontorschefer, för vi var på fler ställen. Vi sålde nu också flera personer till samma kunder. Till exempel då så blev jag ansvarig för en av våra största bankkunder. Så där var ju jag då ytterligare strukturlager, även om jag satt ut hos kund på den konsultfirman. Så att ju fler man är, desto fler ramar behöver. Och då är det väldigt lätt att glida i det här. Det är nog mitt svar. Tack för det svaret. Vi väljer. Ja, jag tror att det är det bästa du får. Fler frågor? Finns det något sätt att luska fram vilken sorts organisation det är, mer än att kolla på storlek när man tar kontakt med ett företag eller går på intervju eller liknande? Bra fråga. Det är ju, man får lyssna lite på vad de svarar, är mitt generella, väldigt svävande svar här. Ställ frågor om hur de bedriver arbete och var utmaningarna finns någonstans. För var utmaningarna finns kommer att svara på var någonstans glappen mellan kulturdelarna finns. För nästan alla, men vi jobbar agilt och de menar helt olika saker med det. Någon sa till mig en gång att den vanliga sättet att organisera sig agilt, det är scrum but, det vill säga vi gör scrum men, och så slutar det ofta med att ja, men vi har stått upp möten, så kallar de det för scrum. Så att ställ frågan om hur de jobbar agilt och var utmaningarna finns, då kommer ni att höra var någonstans som utmaningarna är. Och är det att få så mycket styrning uppifrån, då är det oftast en gul organisation. Är det så att ja, men ni får, ja, men det är att vi måste komma ut med saker i väldigt tid för att vi ska få så mycket som möjligt. Då är det en orange organisation. Och det finns en blandning däremellan. Och jag tror att det är en varning att storleken på företag spelar väldigt stor roll. Jag har jobbat både i bankvärlden och på staten. Jag vill säga att det är förvillande likt emellanåt. Särskilt då i bankvärlden som är väldigt hårt reglerad. Så är det väldigt, väldigt stora likheter däremellan. Det är nog mitt bästa svar. Jag kanske även meditera lite över exakt vilka frågor man kan ställa på intervjuerna. Tack så mycket.
Har ni några fler funderingar? Jag kan ställa en till om det är okej. Vilken organisation är lättast att jobba i när man pratar IT-bransch? Om det går att svara det på också. Den överhuvudtaget, det kanske beror på. Och då ska jag säga så här, det finns inte ett enkelt svar på det. Generellt så är produktiviteten högre då, i de högre paradigmen. Men här kommer in väldigt mycket vem du är som person. Är du extremt tävlingsinriktad och vill vinna, då kommer du trivas i en orange organisation. Medan du kommer hålla av i en grön organisation. Helt enkelt för att det är lite svårare att förstå varandra. Är man en, ja, det låter så tråkigt. Har man ett större behov av trygghet och stabilitet, då kan en gul organisation vara hjälplig. Man är okej med att det går lite långsamt, det finns lite mer regler. Man gör i alla fall saker ordentligt. Och ett exempel på det kan ju vara, jag satt ju till Skatteverket under något år där som konsult. Och det är fortfarande den organisation jag vet som har tagit absolut största allvar. Inte minst just prestandatestdelen är det ju fortfarande Skatteverket som är den duktigaste organisationen som vi har i Sverige på det här. Inte minst eftersom det ställs väldigt extrema krav på. Inte minst när alla skulle sms, gjorde sina skatteinlämningar samma dag och så vidare. Så här behöver man lära känna sig själv och det är en separat liten del av föreläsningen. Men var tror du att du kommer trivas om du är ärlig mot dig själv? Det kommer att svara på den frågan bättre än organisationen i sig. Toppen, tack. Och då ska jag prata lite om själva processen då. Och då undrar jag så här, hur många av er har varit involverade i någon process? Har vi något chattverktyg? För det skulle jag kunna få upp i sådana fall. Jag misstänker att väldigt många av er har varit ute i arbetslivet på ett eller annat sätt. Hur kan säga ja på det? Ja. Så, ja, men det är bra. Så att många av er har ju varit ute, så det är inte helt nytt för det. Men jag kan prata lite om de trender som jag ser på när det gäller rekrytering. Och lite vad det sägs för någonting. Och det görs på olika sätt och det hänger väldigt mycket ihop med vilken kultur man befinner sig. Men om vi tar de lite större organisationerna så har de börjat göra ett antal saker. De har börjat jobba mer med personlighet och lämplighetstester. Så att den traditionella och ganska tråkiga sättet att, även om jag själv använder mig av det, är att man söker på en annons. Vi kommer in på den delen här för det finns andra sätt. Man blir kontaktad. Man får göra olika typer av tester. Ofta då lämplighetstester, vilket egentligen är ett annat sätt att säga intelligenstester och personlighetstester. Man blir kallad på en intervju om man har gjort tillräckligt bra ifrån sig på dem. Då är det en strukturerad intervju. Och det betyder att man ställer samma frågor till alla som kommer på intervjun. Och sen så kan det tas vidare och bli mer informella delar. Där man kan få träffa sina teamkamrater om man har tur eller inte. Men där är de strukturerade delarna mer och mer konkreta. Kring det här, framförallt i större organisationer. Det är så att säga en översikt på det. Hur många av er känner igen det här? Jag ser att någon räcker upp en hand i alla fall. Så att det är... För det är frågan, ni ska ju snart ut själva i arbetslivet. Vad är det? Hur mycket dras det i er? Hur mycket ni kontaktar utav företag som är intresserade utav förmågor? Ja. William känner igen det. Och den första frågan av hygiennivå är ju, har ni lagt upp en profil på LinkedIn? För det är ju det vanligaste sättet att bli kontaktad nu. Yes. Det finns också typ så här appar som man kan koppla med företag liksom, så att som WeTalk, sådana företag. Okej. Och då ska jag känna att jag själv kanske ligger lite bakom tiden när det gäller de delarna. För den är jag inte särskilt bekant med. Kan du utveckla lite kring det, William?
Det är kanske mer programmeringsspecifik grej liksom, men här, jag kan skicka länk till deras hemsida. Ja, tack. för att just det här, på att säga, för arbetssökande arbetsgivare, det är, jag vet att det finns olika lösningar, men jag är faktiskt ärligt talat för dåligt uppsjungen på den. Utan jag kan prata om processen när man väl har träffats och hur den, hur man kan göra för att den ska bli så bra som möjligt. Och är det, och nu kanske jag ber någon vara onödigt transparent. Är det någon som har ett bra exempel på en process, en anställningsprocess, oavsett vad det landar i för någonting, som vad det var som var bra i den? För jag skulle vilja börja från ett positivt perspektiv. Jag har varit del av ett par intervjuprocesser nu de senaste månaderna. Inför ett heltidstjänst efter det. Och jag tror de bästa har varit då det bara varit intervjuer, prata med människor, och de värsta har varit då man har fått en 30 minuters quiz på personlighetstester och typ föredrar A eller B och båda dåliga. Sådana frågor. Mm. Jag förstår. Så den personliga relationen, är det det du säger, William? Ja, men typ. Och jag håller med om den. Är det någon mer som har något exempel? Jag hade nyligen ett teknisk intervju, men det slutade med att det inte var så teknisk, utan vi pratade väldigt mycket om tekniker och vad vi kunde förbättra i deras projekt om de skulle anställa mig. Så blev det lite så här, aha. Jag tänkte att de skulle roasta mig med deras tekniska frågor och så. Det blev inte av. Okej, vad berodde det på? Jag tror jag kanske förmedlade en rätt bra intryck på vad jag kan och kunde om deras projekt eller deras verktyg och så. Så de insåg att okej. Okay. Det hoppas jag på. Jag väntar på ett svar. Det är ju sista steget där. Jag hoppas att det blir bra. Okej. Ja, men då håller vi tummarna. Det har ni säkert också märkt om ni har gjort några muntliga föredragningar utav arbeten som ni har gjort. Att ju bättre ni gör dem, desto färre frågor så brukar de olika professorerna, höll jag på att säga, ställa. Men om vi ska ta det här då från början till slut. Det som jag pratar om är ju de strukturerade som stora organisationer använder sig utav. Och jag använder mig själv utav dem med stort mått utav personlig konflikt. För all forskning ser strukturerade intervjuer, strukturerade tester och som visar på att det ger resultat. Det är så här att om du ska göra en enda sak när du ska anställa någon, och du bara får välja en enda du ska göra, då ska du göra ett intelligenstest. Och sen om den är tillräckligt bra på det så anställer du personen. Det är säkerhet en intervju. Och jag kämpar själv med det här för att jag ser att jag inte committa till att gå in någonstans utan att ha byggt någon typ av relation. Så att de här olika tankesätten är det som man stöter på. Och forskningen är tydlig. Det är som tillsammans med strukturerade intervjuer som är det som ger ett bättre utfall. För att personligen är ju ett sätt att balansera det här med det relationsbyggande. För jag började ju själv här på den anställningen här nu på grund av att jag kände en positiv relation till vår dåvarande CIO. Så jag vet inte hur vi kan få bort det. Men om vi nu, den delen som de flesta brukar vara nyfikna på, själva urvalsprocessen och intervjuprocessen för ett ögonblick, så är den delen som folk brukar ha frågor kring är själva lönesättande delen. Har ni hamnat i de diskussionerna, de frågorna någon gång? Och har ni varit nöjda med hur det har gått? Är min öppna, väldigt breda fråga. Och nu är vi inne och pratar lön, det är känsligt, jag inser det. Jag har som jobbat en del på olika IT-företag. Och då är det ju svårt att förhandla lön eftersom att det är en så kort period. Det är svårt att veta om man ska vara nöjd eller inte. Liksom. Nej,
Absolut. Och jag, här skulle jag vilja i mindset. Jag har anställt ganska många personer under den tiden som jag har varit här på arbetet innan dess också. Jag löneförhandlar inte. Det tycker jag är för gammaldags och för dåligt. Och jag skulle vilja erbjuda ett mindset här för er också. Det handlar ju inte, för när vi säger förhandling, en brist i det ordet, att vi väldigt ofta utgår från att det finns en vinnare och en förlorare. Tänk er att era andra relationer skulle fungera på det viset. Att er partner, så är den ena vinnaren. Det skulle ju inte fungera. Utan målsättningen är att båda ska bli nöjda. Absolut. Det finns saker att förhålla sig till på en organisation, vad andra har för löner och så vidare. Det finns ramar i det här. De är skickliga på det här från arbetsgivarhåll. De är så att säga tydliga med det här. Här ligger spannet. Vi brukar tänka ungefär så här. Hur väl fungerar det med hur du tänker kring det här? Man kan själv också ta upp vad man är intresserad av för någonting. Men det gäller ju inte bara att tänka lön precis. Det gäller även att säga, okej, men i vilket sammanhang hamnar jag? Och det här är kanske det viktigaste. Vad kommer det här ge mig framåt? Vad har jag för möjligheter att växa, ta nytt ansvar, kunna göra andra saker, göra nya saker, så att jag själv hela tiden ökar mina förmågor? För ser de väldigt bra ut? Lönen precis just den här året är det som är det viktiga. I och med att, och nu är inte lön det enda man tänker på, men så är det ju den lön man får över hela livet. Och den är ju väldigt tätt kopplad till de förmågor som man klarar av. Så att den konversationen är otroligt viktig att ha. Hur jobbar ni med utvecklingen? Hur jobbar ni med, ja, inte personlig utveckling nödvändigtvis. Det är någonting man gör på egen hand. Men med att utveckla er personal. Hur ser den ut? Vad kan jag göra för att förflytta mig och ta mer ansvar? Den konversationen måste man ha på en intervju. Inte nödvändigtvis på första, men definitivt i någon utav dem. Och sen se om man står långt ifrån varandra. Och det har hänt att ja, men vi vill väldigt gärna arbeta tillsammans. Men vi står för långt ifrån varandra mässigt. Och vi kan inte närma oss. Det var synd. Men det kan vara bättre att få det. Än att vi ska göra det 3 intervjuer in också. Så att jag brukar ta upp den frågan ganska tidigt. För att jag är mer senior så brukar det vara ett sätt att mäta ansvaret i en position. För det sägs väldigt många ord. Men faktiskt att sätta för löneram på en viss roll är ganska talande för hur stort och viktigt och hur ansvarsfullt man ser på den positionen. Men för att sammanfatta det så ser jag det som att gå in med era förväntningar. Var transparenta. Försök då förstås förstå var någonstans de ligger i det här. Och försöker de att vinna över er. Och ska väldigt försiktiga med att ta det jobbet. För den bästa arbetsgivaren, det är den som gör det här partnerskap med er. Och jag vill faktiskt visa en bild kring det. Ska vi se om jag kan hitta den. För så här tycker jag att ni ska se på er utveckling. Den där bilden väljer jag visa. Vilka känner igen den här bilden? Eller personerna ska jag kanske säga. Är det någon som känner igen dem? Inga sportintresserade? Nu vill jag ha en gissning faktiskt från er. I alla fall så ger jag upp. Är det fotboll? Det ser ut som fotboll. Det är fotboll, det stämmer. Var det någon som lyckades få till ett namn? Den till höger är Mancini. Bra. Var är den tagen någonstans? När är den tagen? Det står 90-91, jag vet inte om det stämmer. Nej, den är nyare än så. Men det är... Tack för gissningen. Det här är från EM 2020, vilket då i pandemitider utspelades i 2021. Och det finns en person som är väldigt, väldigt viktig för den här historien som inte finns på bilden. Han heter Paolo Mantovani. Han var inte med oss längre utan han gick bort på slutet av 90-talet. Men det här är alltså för Gemelli del Gol, alltså måltvillingarna eller målbröderna, när de spelade tillsammans i början av 90-talet. Och det här var alltså, Vialli och Mancini var något av de mest av
fotbollsspelarna som fanns i Italien på den här tiden. Och om ni vet om hur man gör i sport när man hittar lovande ungdomar, vad gör man för någonting? Jo, man skriver kontrakt tidigt och man skriver det långt. Det är så man gör. Så att man låser in dem. Det är jättedumt. Det är nästan ingen som vågar göra på ett annat sätt. Men Paolo, han vågade det. Han sa så här, nej, vi skriver inga långa kontrakt. Vi skriver ett års kontrakt. Varje år förhandlar vi om så att vi ser att vi trivs tillsammans. Och om inte vi kommer fram till att den här platsen där jag kan få bäst utveckling, där du kan få bäst utveckling och vi lyckas hitta en lönenivå där vi tycker att vi är båda, då struntar vi i det. Med andra ord, de låste inte in de här individerna. Och de var ju alltså då otroligt lojala. För att varje år så pratar de hur förutsättningarna ser ut. Gud vad mycket bättre ni har blivit. Då är det klart att vi ska se till att ni får en bättre lön som motsvarar. Och den möjligheten fanns då för Paolo Mantovani i och med att han inte hade gjort de här korta delarna. Alternativet är att nu låser jag in ett kontrakt. Och så du kommer du spendera de sista 4 utav åren om att vara arg på den här organisationen för att vi inte betalar dig tillräckligt. Vinst blir det. Kommer de spela bättre? Nej, de kommer bara hitta sätt att försöka ta sig därifrån. Tänker man, men det här förlorar de ju på i längden. Nej, det gjorde de inte. De fick ju bollarna som annars inte hade lyckats med. Och det ska också sägas då till Paolo Mantovani integritet att när Vialli till slut behövde säljas för att Sampdoria är en liten klubb, har inte så att de lyckas ta en Serie A-titel. Titel är klart över vad de borde kunna klara av och ledarskapet. Men till slut var de tvungna att sälja Vialli. Vem tror ni Vialli går och frågar om när de ska sälja honom? Jo, han frågar Paolo Mantovani om han kan vara han. Vilket då förstås är liksom en intressekonflikt i det här. För att Paolo Mantovani, han ska egentligen sälja då så dyrt som möjligt. Och då påverkar det Viallis lön. För att det finns i den klubben som ska köpa. Den måste ju fördelas mellan vad man måste ge till Sampdoria och vad man kan ge till Viallis lön. Och han hanterade ju det med integritet på ett sätt som är fantastiskt stort. Så att Viallis är den högst betalda spelaren i Italien under den här tiden. Absolut, Sampdoria fick betalt. Men det Mantovani tittade på som intäkt för Sampdoria, utan vad är rättvist? Och just den delen, att man jobbar med personligt gemensamt syfte, det är vad man vill ha i sin framtida arbetsgivare. Inte inlåsningseffekt. Någonting som jag pratar väldigt ofta med om med, tillsammans med de som är mer juniora, juniora här ska sägas, är gå på anställningsintervjuer. Jag vill jättegärna att ni stannar kvar här hos oss på Arbetsförmedlingen, men jag vill att ni gör det av rätt orsaker. Jag vill att ni ska göra det för att ni ser att arbetet är tillräckligt utvecklande. Den platsen som ni är på tillräckligt bra. Att lönen är tillräckligt bra. Här är vår målsättning. Vi är så skickliga så att vi får svårt att behålla er. Och därför ser vi det också som en stor vinst. Om en sorglig när någon som är mer. Någon går till en senior konsultfirma och har börjat. Det är en vinst. Även om det är något sorgligt så betyder det att vi har lyckats i vårt kontinuerliga lärande. Och jag har insett att jag har börjat försäljningen av oss själva här som arbetsgivare. Ni får ursäkta. Men det är någonting som jag tror att ni vill sikta in på. En plats där ni kan utvecklas. Och den lönen ni får de första åren har ingenting kopplat till vad ni kommer få som livslön. Jag själv har tredubblat min lön sedan jag började. Bara jag har lyckats få den personliga utvecklingen. Så att den är viktigare än just den första lönesiffran. Sätt i det sammanhanget. Nu har jag sagt väldigt lite om väldigt mycket kopplat till just lönedelen, så att jag ser att jag tar gärna emot frågor som kan rikta in mig här ifall vi har fler anställningsprocessen, hur det kan fungera. Jag har en fråga. Så, ja. Om man kommer ut från KTH och ska liksom ha sitt första ordentliga lönesamtal, hur kan man då visa sin kompetens liksom, och få den lön man förtjänar om man tycker att man är förtjänar en högre liksom, lite högre lön ska man säga. Ja. En vem frågar jag då?
Ja, vad ska man säga, för det är svårt att visa att man förtjänar liksom någonting i första steget. Liksom. Har du något tips? Det är det. Nej, så här, egentligen som mitt tips att ja, nu vet jag inte vad, det är väl någonstans i storleksordningen, ja, vad kan man få ut? 35 när man kommer som nyexad. Det är någonstans mellan 30 och 35 har det varit under flera år i alla fall. Just det. Säg gärna emot. Är det en rimlig siffra fortfarande? Ja, som startlön ja. Eller medel för högskoleingenjör. Precis, och jag hade fokuserat så värst mycket mer på det om det blir liksom om det blir 33 eller 37 eller ja, 37 är precis nu exakt, är inte så jag vet, nu är vi i läget där vi många ska skaffa bostäder och så vidare, men jag ser inte att det är de siffrorna som är avgörande, utan det är snarare och kan vilken utveckling på. Vad kan jag få gå på utbildningar, kan jag få testa nya saker, kan jag få sätta mig i sammanhang där det finns en lärande. För om 3 år så kommer den skillnaden vara utraderad. Så att det är svårt innan man har något, utan man måste ut och bevisa sig. Ge er själva chansen någonstans där ni tror på att här kan jag må bra. Och titta inte blint på 1000 lappar. För de kommer inte spela någon roll. Skulle du rekommendera att man i början byter jobb hyfsat frekvent? Om man är tvungen, ska jag. Jag själv har börjat som konsult. Och det gjorde ju att jag fick pröva på väldigt mycket. Min inlärningskurva var ju väldigt, väldigt bra just av den anledningen. Sen gick jag faktiskt så småningom på grund av lönen. Men det var några år. Och från ett rent löneperspektiv så kan det vara bra att göra på det viset. Men det är... inte nödvändigtvis positivt att bara flytta på grund av lönen, utan då ska det vara för att man sätts i ett sammanhang. Om du gör exakt samma grej på samma ställe, man får lite bättre betalt, då har du inte satt dig i en position där du kan lära någonting mer, utan bäst effekt om man lyckas få göra förflyttning samtidigt som man gör någon typ av förändring. Antingen ett utökat ansvar, en ny, liten annan typ av roll, man går mot ett annat teknikområde eller någonting annat. I annat fall så blir det bara en rekär förflyttning. Och då är det så att ja, men, har du bara bytt organisationsnummer och uppat din lön med några delar, ja, jag kan absolut se lockelsen i det. Men fokusera på att få se till att få din kurva, din förflyttning på totalen tillräckligt bra. Och fokusera på den delen, då kommer andra att komma. Så att fokusera på processen. Fokusera på, hur ska jag säga, så att det här rätt. En variant som jag använder mig av är ju att jag sätter inte upp så jättemycket mål, utan jag jobbar istället med en process. Min process är att jag alltid ska förflytta mig framåt och lära mig nya saker. Målet att jag ska bli då kanske, ja, skulle kunna sätta målet att jag ska bli CIO på en stor firma inom 10 år, skulle kunna vara ett nästa kliv för mig. Den är inte så viktig, utan det viktiga är att jag får en förflyttning i varje steg jag gör. När jag gör det, inte byta företag, utan det handlar om alla saker jag gör, även internt här. Tar nya roller, nya ansvar och så vidare. Den ser jag som viktigare än att jag då... Och då är lönen någonting som händer vid sidan om. Det är inte resultatet. Det är inte lönen jag fokuserar på, utan det är processen. Och jag skulle verkligera det arbetssättet. Inte minst så gör det resan mycket roligare. För man ser små steg hela tiden i sina förmågor. Så leverera först och förhandla sen. Är generella delen. Och det kommer. Lönen kommer bli bra på det sättet. Jag känner att jag halvt svarade. Men kanske inte riktigt, William. Jo, men det är allt, tror jag. Det är det bästa. Så att det kan vara rätt ibland. Ibland så kan det vara fel. Men jag skulle säga att titta på resan istället för den enskilda. Så blir det ofta bättre på helheten. Vi har 7 minuter kvar. Så att, och då är den delen där jag ska ta dem i agenda. Eller har vi någon mer fråga innan jag går vidare först? Jag ville fråga en grej. Ibland när man ska sätta löneanspråk.
Jag kan ibland bli rädd för att bli bortvald om man sätter ett löneanspråk som är för högt. Och i vissa fall när jag har varit på intervjuer så har jag inte fått några ramar från företaget, utan de har sagt liksom att sätt det du tycker är rättvist, eller sätt det du tycker du blir nöjd med. Och så tänker man, okej, jag och någon annan kanske har likvärdig kompetens, men de kanske sätter 3000 mindre än mig, och då kanske företaget väljer dem. Är det en rimlig rädsla att ha, eller hur tänker företag kring den biten? Är det så att man faktiskt kan bli bortvald om man sätter anspråket för högt? Det kan det bli, men jag skulle säga då, om skillnaden är 2-3 tusen, så är det, då ska man ha väldigt tajta budgetramar för att det ska vara det som avgör. För det är oftare så att om det då kan faktiskt är värd mer, det är så av priset. Men då gäller det också att du kan bevisa att du är värd mer på något sätt. I alla fall så tar man ju det som av det. Men jag vägrar ju alltid att delta på de villkoren. Och det är som regel att om du inte gillar spelet, delta inte. Och här det sägs att jag kommer inte att sätta det här som budgivning. Det är jag inte intresserad av. Jag vill ha en konversation kring hur ni ser på det. Ja, och det här med komma första budet och så vidare är ju en sån här klassisk regel. Jag brukar inte stirra mig blind och säga så att men jag är inte intresserad av att vi sitter här och så ska vi försöka finta bort varandra. Jag har en ärlig konversation vad ni ser ansvarsfullheten i den här rollen. Jag ser att med min ålder, min erfarenhet, så att jag kan tänka mig att det skulle ligga någonstans här. Men jag vill inte prisa ut mig själv heller. Jag tycker att det här jobbet är intressant, så jag vill ha en dialog kring det här. Och är de inte intresserade av en dialog, vad de har för kultur. För då jobbar de inte med transparens. Och då blir jag lite orolig. Bra svar, tack. Då är det antingen en felaktig kultur eller ett omoget ledarskap. Jättebra, tack. Och då tar jag de 4 minuterna här av er tid, tror jag, till att göra lite reklam för oss här på Arbetsförmedlingen. Jag heter som sagt Daniel Hederstedt. Jag finns på LinkedIn. Kontakta gärna mig där. Vi söker ju massvis med personer. Vi har ju kanske, och det är lite överraskande faktiskt, men vi har ju några av de bästa teknikerna som existerar i världen. Jag säger inte att vi är en perfekt IT-organisation, men det finns ingenting utav det som vi kan bli bättre på som är för att vi har för lite IT. Vi har jättemånga häftiga lösningar. Vi arbetar på modernt sätt. Vi arbetar enligt SAFE-metodiken i utveckling. Vi jobbar med produktstyrning. Vi jobbar med DevOps. Och inte minst så gör vi väldigt mycket nytta för samhället. Anledningen till att vi finns, det är ju för att få arbetsgivare och arbetssökande att mötas. När de möts, då gör vi svikare. Och det är inte nödvändigtvis så att det är vi som måste föra upp händerna. Utan det kan ju vara att vi gör det med hjälp av partnerskap runt omkring. Och allt det här, hela ekosystemet, all den kunskap vi nu bygger upp kring arbetsmarknaden och de olika parter som finns där, kräver ju ett otroligt informationsintensivt som jag ärligt kan säga att även om jag har jobbat mycket i privat sektor, så har jag aldrig haft så här roligt med de 5 år jag har varit på Arbetsförmedlingen. Och vi söker folk inom masterdata, vi söker på integration, vi söker även på AI-sidan, vi söker inom så många delar, så vill vi gärna ha in många unga och lova att vi utveckla och utveckla. Så att jag skulle bli jätteglad om ni lyfter mig, och jag kommer inte dra er, utan ni får själva göra det här som en del av frivillighet, att söka upp mig på LinkedIn, Daniel Hederstedt heter jag, och lägg till mig där, så har jag jättegärna konversationer med er kring det här. Och jag är andra typer av tips när det gäller att komma in i arbetslivet, för jag tycker att det är roligt att få dela med mig av det jag har lärt under den här tiden. Så gå gärna in, ni som vill, på en gång på LinkedIn, och kontakta mig där, så tar jag gärna en konversation med er framöver ifall jag kan hjälpa er framåt, eller om vi kan hitta det här tillsammans. Det skulle jag tycka var väldigt roligt.